Så, då dokumenterar vi det. Varsågod, åklagaren. Tack så mycket. Några mil delar. Och då är det samma upplägg som vi har haft på de övriga. Att vi börjar med att återge kort vad han uppgett i tingsrätten och sen så i polisförhör. Och det man kan säga är att Amir har berättat att den här aktuella dagen den 22 så vaknar han på morgonen. Han har ett missat samtal från Munir. Han ringer inte tillbaka för han vet att han ska gå till centrum. Och han ser det här runt 13.30, 14.00 och han kommer till centrum 15.30. Sen åker han iväg, han äter i Huvudsta. Vill inte kommentera i vilken bil eller med vilka. Men han säger att det är han på film i garaget. Han är i Kista klockan 17.00 för att köpa en kamera till en annan person. Och är tillbaka i Hallonbergen efter det. Han bekräftar att han träffar Ragir och Malik i Hallonbergens centrum. Sen berättar han att alla är för sig själva och att det inte är hela världen. Han tar en runda i centrum och kommer sen ner i garaget igen 18.56. Och där är han i garaget. Han går för sig själv och sen kollar han på kameran i bilen. Sen går han ut från bilen, kollar med de här som står och pratar. Går tillbaka mot centrum med en annan kille. Sen går han tillbaka igen och säger åt dem att de ska gå upp. Och när de kommer upp åker han hissen till plan 1. Han ställer sig vid räcket. Och det, väktaren kommer sen och ber dem att ska gå ut. Och då går han sedan ut tillsammans med Ivan. För han har sett det på filmen som han såg i garaget. Han går ut via entrén och går vänster till två portar. Då, portarna vid Lötsjögaraget. Och väl i Lötsjögaraget så går han in via entrédörren, Lötsjövägen 11. Han går vid 93an, 81an och kommer till 89an. Och vid 77an så träffar han vittnet Matteus som står vid en bil. Och Matteus står då vid 89an med hans bil riktad mot 83an. Och han kollar inte bakåt, han ser ingen framför sig. Sen hör Amir skott, han får panik och han springer. Matteus sitter i sin bil när de här smällarna kommer. Och när han springer då, eller i samband med att han vänder sig om, då ser han två ryggar. Och det gör han vid 93, alltså Lötsjövägen 93, Lötsjövägen 11. Och Amir springer då 91an och 93an och springer ut via dörren. Och han är i Lötsjögaraget 1 till 2 minuter innan han hör skotten. Han springer ut samma väg som han ser de här personerna som springer ut från garaget. Sen springer han väldigt fort. Höger ner på Lötsjövägen, ner till hissen. Träffar Malik på Lötsjövägen i höjd med centrum. Och som man får förstå det är nordvästra hörnet. Och han springer sen till bilen, åker ut snabbt från det här garaget för han vill fly. Och då åker han cirka 100 meter till centrum. Och han stannar den här bilen vid grillen, busshållplatsen nära bron. Och anledningen till det här är för att det är mycket folk och han vill befinna sig vid folk. Sen har han... Sen har han uppgett att han också vill få in mer folk i bilen för att kolla om andra ska med och fly därifrån. Och det är då som Amir ringer Ragir, alltså 1929-samtalet. Han ville då kolla vart han var och hur han mår. Och Ragir uppger vid det här telefonsamtalet att han kommer. Och det här säger man när man ska ses i centrum. Och då står han utanför bilen med dörren öppen, har han ju berättat. Och han uppfattar inte att Malik har ringt det här tidigare samtalet. Och efter samtalet då från Amir till Ragir så går det någon minut. Och sen kom den grupp personer mot bilen. Och en av de här säger akta hoppa bak. Och så hoppar Amir bak, bilen gör en U-sväng. Och de är aldrig ör utan de kör direkt till Enköpingsvägen. Det ser Ivan sen och Amirs uppfattning att den vita bilen ska till sjukhuset här. Sen är det någon som säger att Ivan sitter i bilen och är skjuten. Amir sitter bak, Ragir sitter bak till höger och Malik sitter fram passagerare. Och han har inte sett den här vita bilen innan som åker framför. Och vid ett tillfälle här längs vägen så säger Amir, stanna, släpp av oss. Och det får han ingen respons på. Och det är efter Järva krog. Han minns inte vad man pratar om i bilen. Och den här bilen stannar sedan vid en avfart. Och där kommer den här uppgiften som är lite intressant. Och det är att Amir berättar att chauffören sa att en kille skulle kliva av och hjälpa den andra bilen. Och chauffören sa ett namn på den personen som skulle gå bak och hjälpa.
Han frågar vad som händer. Alltså Amir frågar vad som händer och får då svaret att personen skulle hjälpa. Och precis när den personen kliver ut så hör Amir skotten. Och det här var något som var planerat, berättar Amir. Sedan kommer någon tillbaka till bilen. Och den åkte. Och sen är det ju så här att Amir får ju frågor där och han kan inte säga om det en eller flera sen som går in och ut ur bilen. Han vill inte säga det. Och sen rivstartar den här bilen och han hamnar mellan höghus. Och sen går Amir sin egen väg för han vill gå bort från vissa personer, berättar han. Och han vill inte kommentera sen om han möter de här personerna igen. Men han ser, han är vid Stadshagens tunnelbana och han köper någon mat där. Och det är någon som säger att man ska gå tillbaka till bilen och ta den därifrån. Och Amir vill inte göra det utan ska ta tunnelbanan. Och då åker han tunnelbanan med Malik och en annan person. Och han vill inte kommentera om det är Fouad. Men den här tredje personen vill inte lämna honom och Malik utan tillsyn. Och sen åker man till Rissne och går till Verdandi. Och sen åker han till KS men vill inte kommentera med vem. När det gäller telefonen så är det hans och det är han som har ringt och tagit emot aktuella samtal. När det gäller DNA-träffen på den här ammunitionspåsen så är det han som har köpt en luftpistol från Hobbex och då följde den här tygpåsen med. Och den har han gett till en kompis och den vill han inte uppge vem det var. Och det här är en, två år sedan och det är ett kontantköp. Och sen säger han att det är samma förare från Hallonbergen till Kungsholmen. När det gäller bilföraren. Sen läste vi en del i förhören och där fanns det tre olika versioner som Amir har berättat om innan. Och där kan man säga att version 1, där är det ganska detaljerade uppgifter om Ivan. Att han har skyddsväst, att han skulle träffa grabbarna. Och att Ivan fortsätter förbi garaget och han blir skjuten utanför garaget. Och han hör tre skott och han säger till Malik att de ska åka därifrån. Och de åker direkt till Verdandi. Ringer Rager, han var stressad och la på. Och sen är han med Rager, Munir, Fouad på Verdandi. Och Mikael har gått hem tidigare, anger han i den här första versionen. Han berättar att han går ut från garaget och runt fotbollsplanen för att titta efter Ivan. Det är så han beskriver vad som händer efter skotten. I version 2 då, där berättar han mer detaljerat också om Ivan, att han hade väst och att Ivans vän hade blivit skjuten dagen innan och han tänker att det är krig och att han ska hamna i en sån situation. Han går upp från centrum och sen så beskriver han att Ivan blir skjuten och att de är rädda och det är han, Malik och Fouad. Och det är han och Malik som springer ut, beskriver han. Och han ber sen Munir fixa skjuts från Verdandi och Munir skjutsar dem till Lindhagen. Och Amir säger att de ska köra honom dit för att hans bror är där. Och sen åker de tunnelbanan från Stadshagen eller Fridhemsplan. Och han ringer Rager för att han ska kolla vart de är så att han kan köra här tidigare. Och Munir, Fouad och Rager är med i bilen. Och Munir körde Malik, Amir och Rager i BMW'n. Sen åker Rager med Munir och Amir åker med Fouad och Malik. Version 3. Då hämtar han BMW'n. Han ringer Rager så att Rager ska kunna köra bilen. Sen springer han till ängarna vid Hornsberg. Och så möter han dem där, beskriver han. Sen gick det och köpte dricka. Och de han möter är Amir, Munir, Rager, Fouad och Malik. Och Rager bjuder på dricka. Han, Fouad och Malik åkte hem. Det är de tre versionerna som finns i förundersökningen. Skulle jag vilja säga om man sammanfattar upp dem. Ungefär. Sen har han ju den fjärde versionen vid huvudförhandlingen. Och det som är intressant att titta på de här versionerna som man har lämnat innan. Det är ju att samtliga personer som vi påstår är på Kungsholmen. Är ju där i version 3. Förutom Mikael. Och han beskriver också där hur han, Fouad och Malik åker hem. Vilket ju stämmer med övriga uppgifter när man tittar på det. När man går in och tittar på det här så kan man säga då att vi menar att Amir har en låg trovärdighet eftersom att han har ändrat sig så pass många gånger på avgörande punkter. Han har flera gånger anpassat sina uppgifter till vad som framkommit i utredningen. Och flera gånger hållit kvar vid uppgifterna trots att han är motbevisad. Och det är svårt och presentera på något sätt att han framstår som att han hittar på saker, alltså att han nästan notoriskt hittar på saker
trots att han är motbevisad. Och det kan vara saker också som inte har så stor betydelse i sammanhanget, alltså man inte förstår har så stor betydelse i sammanhanget. Och det kan vara sådana saker också som den här sista versionen, han springer, så blir han konfronterad med uppgiften att det är 7 kilometer, att det ska ta 14 minuter, att det inte stämmer. Och det förstår inte Amir. Och det är samma sak när man konfronterar honom med uppgifter angående telefonuppkopplingarna. Nej, men innan i förhören så säger man att, men om du är med Malik så kopplar Maliks telefon upp här vid stadshagen. Och det förstår inte Amir heller. Och det är svårt att säga det på något annat sätt än att, alltså, han uppfattar inte de situationer som ligger i bevisningen och har inte kunnat anpassa sin historia. Han försöker anpassa den i sina första tre versioner, men lyckas inte, för han förstår inte bevisläget emot honom. Det är så man får uppfatta enligt vår uppfattning. Och där kan man också säga att den historia som han lämnat i tingsrätten, den är ny i väsentliga omfattningar. Och den är ny på det sättet att han sitter i bilen och är med vid skjutningen. Och där kommer också in detaljer som i den här nya versionen som inte stämmer överens med hur det ska ha hänt. Till exempel är det en sån detalj som att man är över på hörsidan vid spelmanshöjden. Och där säger Amir att man inte är det. Han är säker på att det görs en utsväng direkt och att man åker efter Ivan i den här vita bilen ut från Hallonbergen. Och där menar jag att där är han motbevisad tydligt. När man kommer in på planeringsfasen så skulle jag säga så här att om man tittar på Fouad och Amir så är de nära varandra, de har jobbat tillsammans och de känner varandra bra. Och vi menar att Amir är med i planeringen under dagen tillsammans med Fouad, Mikael och Munir från i vart fall 16:15. Och man kan också se att han blir kontaktad av Munir. Han ringer inte upp utan tar sig till centrum för han vet att de är där. Och det kan man jämföra med Fouads uppgifter om att folk rings ut här under dagen. Och vi anser att det är styrkt genom övervakningsfilmen och Fouads uppgifter om att Amir är införstådd med vad som ska hända med Ivan. Han lämnar oklara uppgifter vad som sker i garaget och varför han går med Ivan till garaget. Och man kan också se på hans olika versioner att det är helt olika versioner vad Ivan säger och vad som händer och vart skjutningen sker. Alltså i första versionen så är skjutningen utanför Lötsjögaraget. Och sen det här med skyddsväst och liknande och ganska detaljerad information om den här kriget som Ivan är på väg att dra in dem i och liknande och att de är rädda. Och man kan också notera att han kör det här aktuella fordonet redan innan den aktuella händelsen. Och han parkerar bilen på ett annat sätt innan de går upp i centrum och möter Ivan. Alltså man parkerar den så att man kan köra ut bilen utan att backa. Sen kan man ju se också när man jämför den här filmen med vad folk säger. Det är ju ingen som har någon förklaring till vad man pratar om här vid bilen eller varför man har de här konstellationerna här. Och där kan man ju också säga att den här grupperingen skjuter Ivan sen i garaget. Det är ju en planering. Fouad berättar om det. Alltså, det är ju helt orealistiskt att man några minuter innan man skjuter en person står och pratar om någonting helt annat. Alltså, det är klart att man är fokuserad på den här uppgiften och att det är en ganska stor sak att ha två pistoler. Man ska skjuta honom, man har en planläggning. Och som Fouad har berättat, att han berättar ju att man ska göra det här och varför. När det gäller Lötsjögaraget så är det styrkt, menar vi, att han går in tillsammans med den här gruppen i Lötsjögaraget. Och att det är samma grupp då som har befunnit sig i centrumgaraget. Och han är i närheten i samband med den första skjutningen. Enligt Matteos uppgifter så står han med Rager och Ivan blir skjuten i princip precis framför honom. Efter skjutningen så kan man konstatera så här att tidsmässigt så går inte Amirs historia ihop vad han gör. Och han lämnar olika uppgifter i förhör om det här. I de första förhören så säger han att han springer runt och letar efter Ivan runt fotbollsplanen. Slutgiltigt så springer han rakt ner höger. Vi menar att det är styrkt att Amir springer med gruppen. Och det styrks av Josés uppgifter, övriga vittnen och Ragers uppgifter. Tittar man på skjutningen så är den i garaget då, som vi varit inne på, 1916:35, 1916:48. Amir är i centrum, tillbaka i Hallonbergens centrum, 1923:25. Alltså vi har det där glappet på 6 minuter. Alltså Amirs uppgifter om att springa direkt höger och till garaget kan inte stämma, och att han springer fort. Det är för lång tid. Därmed så menar vi också att det är styrkt när det gäller
uppgiften att den här gruppen springer vänster, de springer mot Lötsjön och rör sig i riktning efter Ivan. Och det är styrkt att Amir springer med under en längre tid för att sedan avvika och hämta upp bilen tillsammans med Malik. När man tittar här vad som händer sen i centrumgaraget, så har vi den här övervakningsfilmen från hissen. Och man ser ju tydligt på den här filmen, Edvardsson, min kollega var inne på det, att Amir har ju inte panik här. Han springer inte ens när han kommer in i hissen. Och det här att han skulle veta om den här kameran, det är en ny uppgift. Vi ifrågasätter ju inte den här domen. Sen kan man ifrågasätta, är det någonting som han tänker på där? Det är ganska mycket som man inte har tänkt på, kan man konstatera. Sannolikt så tänker han inte på att det finns en kamera här. Jag tycker att det är tydligt att han döljer ansiktet, precis som Oskar Edvardsson var inne på, när det kommer en person. Och precis som Oskar Edvardsson var inne på, så han hänger med armarna på ett speciellt sätt också. Alltså, det är inte som att man så att säga pustar ut och har armarna på benet. Sen han kommer in i garaget där nere, då är det uppenbart att han har bråttom. Alltså, då springer han ju och Malik kommer efter. Och då undrar man så här, till vad har han så bråttom här när han kommer ner? Han uppger själv att han ska fly och att han har bråttom och vill komma därifrån och att han har panik. Men han flyr till samma plats som han har kommit från. Alltså, han flyr ju bara upp i centrum och ställer sig där för att vänta in övriga som ska med i bilen. Och det är också svårförståeligt. Om han inte har kommunicerat någonting med de övriga, varför står han där och ska vänta in dem? Och sen så vet han inte om Malik har ringt ett nummer här 1925. Och han själv säger bara att han ringer för att kolla vart Rager är och att Rager sen ska komma. Alltså, jag menar, det är uppenbart från Amirs egna uppgift att han ställer sig där och ska vänta in övriga. Att någon typ av kontakt sker där med övriga som gör att de ska komma till centrumet. Och den kontakten sker ju med Rager. Vad Amir sen uppger, det är ju nya uppgifter. Och det är ju det här att gruppen kommer och någon säger att han ska flytta bak. Där kan man säga att de uppgifterna motsägs ju av Rager och Fad, som i polisförhör med tydlighet pekat ut Amir som förare. Och det är två samstämmiga uppgifter om att han kör fordonet. Och vi vet från övervakningsfilmen att han kört fordonet innan och efter skjutningen i Lötsjögaraget. Och vi vet genom hans egna uppgifter då att han kör till bron vid Ör. Och vi menar att genom Fouad och Ragers uppgifter är styrkt att Amir fortsätter framföra fordonet i det här läget. Alltså att han är förare på vägen över till Spelmanshöjden och till Karolinska. Och där kan man också säga så här att där kan man ju se den anledning som finns för Amir att hitta på att man inte är i Spelmanshöjden. Eftersom han i det läget, om man skulle kunna visa att han är förare där, då har varit över och letat efter Ivan, att det är besvärande för honom. Det är den enda anledningen som jag kan se, istället för i hans historia nu där han bara sitter bak och vet inte vad som ska hända. Så är det en oväsentlig uppgift i så fall om man är vid Spelmanshöjden eller inte. De övrigas uppgifter när det gäller alltså Fouad och Rager, de är detaljerade och det finns ingen risk för missförstånd. Det är ju den första frågan som Fouad får. Vem är det som kör bilen? Och där säger Fouad hela namnet. Amir Jabari Taklar. Och han säger först förnamnet. Det är Shaki. Vi menar att det är styrkt att samtliga bilen förstår att man jagar Ivan. Och att Fouad säger åt Amir att stanna i kurvan här. Och då menar vi också att i den här situationen så är Amir helt avgörande för den fortsatta händelsen. Han blockerar Nikolas väg och möjliggör för Mikael att avrätta Ivan helt enkelt på platsen. Och här kan man bara konstatera också att här finns ju Fouads uppgifter om vad som händer i bilen. Det finns också Ragers uppgifter om att han ganska snart förstår att någonting kommer hända här. Och vi har också den här historien från Amir som jag tycker är märklig med den här. Först är det en skottlossning, sen följer man efter en bil i hög hastighet och en biljakt. Och sen får han för sig att man ska hjälpa den bilen. Och det verkar som att det skiftar vid olika lägen. Och när man stannar slutligen vid KS,
Då har han, först vill han bli avsläppt för att det är obehagligt. Men sen när man stannar, då tror han att någon ska hjälpa personen i den här bilen som är vid skjuten. Och på vilket sätt kan man ifråga sig när man är, ja, man är väldigt nära akutintaget vid KS. Och där gör man ett fordonsstopp på en bil med en skjuten person. Jag tycker att det är osammanhängande och ologiskt. Sen kan man konstatera att det finns ett vidare kopplat samtal. Då ska vi se. Då har vi... Ja, jättebra. Slå det ner. Vi dokumenterar också åklagarens slutanförande nu, om Max vill lyssna på det i efterhand. Ja. Då så, varsågod åklagaren. Sen kan man konstatera att det finns ett vidarekopplat samtal vid tidpunkten för skjutningen 19.36. Där alltså Amir inte svarar telefonen. Vilket också skulle kunna tyda på att han kör bilen. Och sen så när det gäller Amirs uppgifter angående själva skjutningen. Så är de nya och det var jag inne på. Och de här uppgifterna får inget stöd av någon annan. Varken Malik eller Rager. Att det skulle vara föraren som säger att någon ska gå ut och hjälpa. Eller att det är sådana diskussioner. Utan Rager och Fouad säger att en person går ut. Och Fouad beskriver som att den personen kommer skicka någon till helvetet. Sen är ju den stora frågan då om Amir är förare efter KS. Och det beror ju på hur man värderar vittnet Bilals uppgifter. Och vi har ju varit inne på de här uppgifterna tidigare. Och det är ju de här uppgifterna helt enkelt att han uppfattar det som att skytten går in i fordonets förarplats. Och där får man ju säga då att om de uppgifterna stämmer så finns det en möjlighet att Mikael byter plats med Amir. Och det finns ju uppgifter att någon mer kan ha gått ut ur bilen i det här läget. Det här motsägs dock av Amirs egna uppgifter. Till exempel att det är samma förare hela vägen. Det motsägs av Ragers uppgifter och Fouads uppgifter som inte pratar om någon annan bilförare. Sen motsägs det till viss del också om man tittar på Nikolas uppgifter att skytten kommer ut på högra sidan. Alltså bakdörren. Och att skytten då skulle gå in på förarplats. Alltså det kräver att då måste så att säga föraren har gått ut och bytt plats med någon där bak helt enkelt. Men det man kan nog inte utesluta om man bedömer Bilals uppgifter som riktiga kan man inte utesluta att ett sånt scenario kan gå till på det sättet. Och vi överlämnar den frågan till tingsrätten. Men vi menar att det ändå så finns väldigt mycket som tyder på att Amir är förare under hela färden. När det gäller övriga så kan man säga där, alltså när man kommer till det är inte så mycket, alltså när man kommer till Hornsberg är det inte så mycket kommentar. Han har ju vaga uppgifter vad man gör och varför man är där och vad andra personer gör. Det kan man konstatera, och man kan konstatera att de uppgifterna att han tar tunnelbanan hem tillbaks, de stämmer ju. Sen är det ju märkligt det här med att han är ju rädd och vill distansera sig mot olika personer här. Men, och han går iväg, men samtidigt så hamnar han med de personerna igen. Och det kan han inte förklara. Och de personerna vill att han ska gå ut till bilen, och det vill han inte göra. Men samtidigt så åker han tunnelbana med till exempel Fouad. Och tar sig tillbaka till Verdandi, där samtliga möts upp och sen åker till KS. Alltså historien är ologisk i de delarna också. Sen kan man säga när det gäller de bakomliggande delarna som vi har tagit upp, så är det ju så att Amir har ju hanterat vapen tillsammans med Fouad. Han har ju varit ute och skjuten med Fouad. I punkten 1, vi kommer komma till punkten 2, men i punkten 1 så har vi ett tillfälle som är konstaterat. Och det erkänner ju Amir numera, att han har filmat Fouad vid den här skjutningen med Fouads bror. Och jag menar att det är uppenbart när man ser att det är inga konstigheter när man tittar på den här filmen att de är ute och skjuter. Och man ser ju på Amir när han säger välkommen till klubben, säger han till brorsan. Alltså Abdulmalik, Fouads lillebror. Det vapnet som man då hanterar är ju den här Severina Sastavan som återfinns i Lötsjögarage, eller på Lötsjövägen 2A i förrådet. Så under ganska lång tid har ju han haft en kännedom om att Fouad hanterar vapen, och han har själv hanterat vapen tillsammans med Fouad. Han går också in på beslaget
Det är 45565, punkten 13, en sammetspåse innehållande ammunition. Och ammunitionen är avsedd för pistol eller k-pist. Det är 7,65 till pistol och 7,62 till k-pist. Och det här stärker ju ytterligare upp bevisningen om att Amir är inblandad i skjutningen. Det är uppenbart att han hanterar vapen med FOAD. Och där kan man också se att den här ammunitionen, att Amirs DNA finns på skarp ammunition till en k-pist. Och att han i åtalspunkten 2 hanterar ett automatvapen. Det är också någonting som ytterligare stärker upp att han är vapenintresserad. Och han hanterar vapen helt enkelt. Sen menar vi, i och med att han är med och i den här planeringen och att han är med under hela händelseförloppet, att han har en aktiv del, att han också ska ses som innehavare av de här stalkerpistolerna och revolvern. När man tittar på rubriceringen så är det först och främst mord eller alternativt medhjälp till mord som är aktuellt. Och vi menar att i det här fallet så är det ett mord, för det fallet att man kommer fram till att han är med i planeringen och han vet om att Ivan ska bli skjuten. Och även med tanke på hans agerande efteråt, att han kör bilen, alltså allting är ett led i den här slutliga avrättningen av Ivan. Skulle man komma fram till ändå att han inte har kännedom om planeringen, så måste man ändå komma fram till ett sånt läge att han är naturlig att placera som gärningsman, oavsett om man kommer fram till att han kör bilen från Hallonbergen till KS, eftersom agerandet där är nödvändigt för avslutandet. Och jag menar att det är uppenbart att han är uppsåt till följden i det här läget. Skulle man komma fram till att man bara kan styrka att han kör bilen från garaget upp till de övriga, att de har de här kontakterna med Rager, så tycker jag också att det är naturligt att placera honom som gärningsman. Men sen hamnar man ju på ett slut, ju mindre så att säga hans delaktighet är, ju mer närmar man sig ett medhjälp så att säga, att han blir inte lika naturlig att placera som gärningsman. Men vi tycker sammantaget att det är styrkt att han är gärningsman och att han ska dömas för mord. Och vi menar att han är högst aktiv i händelsen under hela förloppet. Sen kan man ju konstatera när det gäller det här som är rubricerat som synnerligen grovt vapenbrott, och där var jag inne på rubriceringen med den HD-praxisen som finns nu. Jag tänker inte kommentera det ytterligare. Det jag kan säga är bara de kopplingarna har gått igenom som finns. Det man kan säga är de här uppgifterna som har kommit, så är det ju så att inga uppgifter går ju att kontrollera. Kontantköp. Jätten till en kompis när det gäller den här tygpåsen kan inte ge några detaljer där. Är du något ytterligare, Oskar? Nej. Men det är vi klara och går över till Danier. Ja. Och vad det gäller Danier så sticker han ut lite sett i åtalspunkten 1, för att han har ingen delaktighet i mordet, varken i planeringen eller utförandet. Danier är enbart åtalad för skyddande av brottsling, grovt brott. Danier, kan man säga, han hörs initialt som vittne på morgonen den 23, och det är ju ett antal timmar efter händelsen, och han lämnar då en version som går ut på att han tog sig från, ja, han var med i bilen till en början, sen tog han sig från Karolinska tillbaka till Hallonbergen i princip till fots, och han var chockad. Vid huvudförhandlingen så lämnade han en annan version som gick ut på att han hade känt Ivan i några år, han tyckte bra om Ivan. Han är nära vän med Nikola. Han känner de övriga inblandade. Han är inte ovän med någon. Den här dagen, den 22, hade han klippt sig. Ivan ringde och sa att han var skjuten. Danier är hemma, klär på sig, springer ner till Lötsjön och möter Ivan. Danier ringer till Nikola som hämtar upp Danier och Ivan vid Spelmanshöjden. Han har inte vinkat till någon bil vid Spelmanshöjden. Han vet inte vilken bil som Munir har heller.
Danér och Ivan satt bak i säten. Danér hade Ivans telefon under hela färden och det var Danér som hanterade telefonen under hela färden. Och Ivans vägnar. Det är Danér som ringer upp Ivans flickvän samt vän till Ivan. Telefonen var på högtalare. Färden går i hög fart. Nicola stannar bilen vid KS. Danér vet inte varför, men han tror att det är på grund av rött ljus. Nicola blir panikslagen och Danér vet heller inte varför. Sen ser han en hand med en handske komma in i bilen och skjuter. Därefter så lämnar Danér och Nicola bilen. Danér lämnar bilen ur vänster dörren bak. Ivan sitter till höger om Danér i bilen. Danér kan inte säga vem som skjuter, om det är man eller kvinna eller hudfärg. Sen springer Danér efter att han har lämnat bilen mot kyrkogården, initialt tillsammans med Nicola. Danér höll i mobiltelefon, nu säger Ivans mobiltelefon. Och han talade med Ivans vän. Han vet inte om samtalet är igång när Ivan blir skjuten. Sen är Danér kvar på Karolinska i 30-40 minuter. Han träffar varken Ivan eller Nicola efter att han har lämnat bilen. Han letar efter dem men lyckas inte hitta dem. För att ta sig hem från sjukhuset så påträffar han en pojke vars telefon han får låna för att kontakta sin vän Jordan som hämtar honom i KS och kör honom tillbaks till Rissne. Det stämmer att han tog med sig Ivans telefon. Han tog med sig den för att lämna den till någon av hans släktingar, men han hann inte med det. Det stämmer också att han aldrig nämnde för polisen att han hade den här telefonen. Han har inte haft någon kontakt med Nicola efter händelsen, för Nicola åkte till Serbien. Möjligen har han haft någon kontakt på sociala medier. Nicola mådde inte så bra efter händelsen, han var chockad. Vad det gäller Danér så var han också livrädd efter händelsen, men han är inte rädd för någon av de medtilltalade. Vad det gäller bevisningen så kan man konstatera att den första versionen som Danér lämnar när han inte misstänkte för förvisso ett vittnesförhör, där säger han så här att han gick hem från sjukhuset till Hallonbergen. Det stämmer inte. Och jag har full förståelse för att man i det läget är rädd, uppskakad och så vidare. Man har precis varit med om något fruktansvärt. Men det finns heller ingen anledning att säga att man har gått hem. Man kan berätta precis som det är, eller i vart fall en väldigt förenklad version av vad som har hänt. Det vill säga att man får skjuts av Jordan hem. Det är en mening att säga. Det är lika långt som att säga att man har gått hem. Det har Danér inte gjort. Och jag menar att det till viss del är signifikant. Jag kommer återkomma till varför. När vi kommer till Spelmanshöjden, där säger Danér själv att han har inte vinkat till någon BMW. Vittnet Helena Axelssons uppgifter talar direkt emot detta. Och jag påstår att det inte är konstigt att Danér har vinkat till BMW:n. Danér vet självklart vilka som är i seten. Han vet också vilka som är i BMW:n. Han känner de här människorna. Och han uppfattar det nog som att det här är Ivans vänner. Att man i det läget vinkar till BMW:n och säger att här är vi, följ med oss. Det är inget konstigt. Det är så Helen uppfattar det. Det är så jag påstår att det har skett. Sen kan man konstatera att det här vittnet, Helena Axelsson, hon är ju en av, ja, den enda på platsen där och då. Hon känner inga av de tilltalade. Hon har inte någon koppling till någon, men hon uppfattar situationen precis så. Sen vad det gäller själva beskrivningen av Danér. Han har i princip inte sett någonting av skytten. Han har inte kunnat lämna någon beskrivning alls. Och det är anmärkningsvärt, vill jag påstå. Särskilt tillbaka till vad Fouad uppger i förhör. Det vill säga att när man kommer i höjd med Mål av Scandinavia, att bilarna kör nära varandra, man kollar in seten. Således har även seten möjlighet att se in i BMW:n. Men jag menar att redan innan dess så är Danér fullt medveten om vilka som finns i BMW:n. Det är också Danér
som hanterar Ivans telefon och ser således vilka samtal som rings in till telefonen. Han ser alltså att det är personer i BMW som kommunicerar i telefonen. Telefonen är dessutom på högtalare. Daniel är fullt medveten om vilka som finns i BMW. Det kan man nämna det Daniel säger själv om sitt agerande, det vill säga att efter skjutningen att han är kvar på KS i 30 till 40 minuter utan att lokalisera varken Nikola eller Ivan. Och istället väljer att åka hem. Det är en ganska lång tid. KS är förvisso halvstort, men att hitta till akutmottagningen eller få tag på någon som jobbar där och fråga efter framförallt Ivan. Ivan är ju sannolikt inskriven. Det är inte komplicerat och sannolikt så finns det en hel del blåljuspersonal där. Det är poliser där och så vidare. Men det lyckas inte Daniel med av någon anledning. Istället så väljer han att åka hem. Det kan jag tycka är anmärkningsvärt. Nikola beskriver Daniel som en av sina bättre vänner och även Ivan är en vän. Det är klart man tar reda på vad som har hänt med dem. Sen när det kommer till den här telefonen som Daniel tar med sig, den han är åtalad för, skyddande av brottsling. Det här har han haft flera tillfällen att berätta om telefonen. I första förhöret den 23, alltså på morgonen, när han hörs som vittne, där väljer han att inte berätta om den. Och det är klart, det kanske man kan ha viss förståelse för. Det kanske inte är det första man tänker på. I det andra förhöret när han delges misstanken den 24, där väljer han att inte berätta om det. I det tredje förhöret den 25, där väljer han heller inte att berätta någonting om det. Först förrän han faktiskt är rent, faktiskt blir konfronterad om att vi har telefonen. Men när man ställer frågan så här, tog du med någonting från bilen? Då svarar han nej. Så du tror att telefonen, så här, Ivans telefon fanns kvar i bilen, då svarar han mycket möjligt. Sen senare i samma förhör konfronterar man honom med att vi har hittat telefonen hemma hos dig bland några block. Och då erkänner han sig att jo, det stämmer, jag tog telefonen. Men jag gjorde det för att jag skulle ge den till hans anhöriga, jag skulle ge den till Filip eller Fatima. Men det har inte hunnits med. Jag har spelat in förhöret, eller inte förhöret utan slutavförandet, ifall att du vill ta del av det. Men vi fortsätter väl att spela in. Vi är inne på Daniel nu i alla fall. Ja. Och den här förklaringen skulle ju i och för sig möjligen kunna stämma om man de facto hade gett telefonen till Fatima eller någon annan anhörig. Det har han inte gjort och han har haft en 23, 24, 25 på sig. Han har också haft möjlighet att säga till polisen att telefonen finns, kan ni snälla ge den till anhöriga eller liknande. Det har han inte gjort. Det har inte varit någon kontakt med någon anhörig. Sen hör ju till saken att den här telefonen hade ju, om inte Daniel hade tagit den så hade polisen hittat den. Och polisen hade gjort precis samma sak i slutändan, så att man hade hävt den till familjen. Och vad det gäller betydelsen av den här mobilen så måste Daniel ha insett att den här mobilen är av betydelse. Även om Daniel inte är fullt insatt i hur polisen jobbar med mobiler och liknande så måste han ha insett att det finns, bara genom att kolla på samtalslistorna eller sms'en som har skickats, att den här telefonen är högintressant. Det är också den telefon som han själv har använt och Ivans vägnar så att säga den sista tiden i Ivans liv. Som kan ge positioner, telefonsamtal och liknande. Det här måste Daniel ha insett. Och då kan man ju fråga sig varför han har gjort det här, såklart. Dessutom så ska tilläggas att den här telefonen, den låg ju, vill jag påstå, gömd. Den låg inte synligt i hans rum, utan den låg gömd mellan några block. Och han lämnar någon förklaring till att han har lagt den så för att hans mor inte ska se den. Och så kan det väl i och för sig vara, men om hans förklaring till att han har telefonen är att han ska lämna den till Fatima eller någon släkting, då har jag svårt att säga att modern skulle ha någonting emot det. Så även hans sätt att förvara telefonen tyder på att han vill gömma undan den. Men vad det gäller frågan varför han har gjort det här, så påstår jag att svaret är, det är inte så komplicerat. Daniel är fullt medveten om
vilka som har färdats i BMW:n, vem som har skjutit Ivan och vad som har hänt innan Ivan hoppar in i seten också. Han är helt enkelt rädd för de här personerna. Han vill inte berätta vad det är. Han tar telefonen för att skydda dem. Möjligen också för att skydda sig själv och sina anhöriga. Det är anledningen. Och det är också anledningen till att Daniers vän Nikola är lika rädd. Det framkommer också i Daniers berättelse att Nikola, så att säga, han har lämnat landet. Han är så rädd att han lämnar landet. Det framkommer även av vittnena Lars Lindholm och Marvin Fredriksson att Nikola har varit mycket rädd. Och han tror att gärningsmännen vet vem han är. Om de vet vem Nikola är, så vet de sannolikt vem Daniel är också. Så att slutsatsen är helt enkelt att Daniel har behållit den här telefonen för att skydda gärningsmännen, för att försvåra utredningen. Han har varit helt införstådd med vikten av telefonen. Sen, jag var inne på det också, jag kan nämna igen, men det är Daniel som har haft den här telefonen under hela färden, och det säger han själv. Och vi vet att det finns samtal under färden, bland annat med Munir. Och det är alltså då det är Daniel som har hållit i telefonen under den här tiden, så att han vet vilka som åker i BMW, han vet vilka som har gjort det här. Så slutsatsen är helt enkelt att Daniel ska dömas för skyddande av brottsling och att det ska rubriceras som grovt. Och det är mot bakgrund dels av, så att säga, huvudbrottet mord, samt dels mot bakgrund av det beviset som man faktiskt har undanhållit, det vill säga den här mobilen. Han måste ha varit införstådd med att det här var en väldigt viktig pusselbit, vilket det också visade sig vara. Det var det jag hade på Daniel. Hade du någonting att tillägga? Nej, det enda man kan konstatera är att Ivans mobil har varit en viktig del av bevisningen. Inte minst i den här Snapchat-filmen som fanns där. Och också de telefonsamtalen som inte har funnits med på lista. Hade man fått in den tidigare, så hade den kunnat tömts tidigare också. Alltså, de här första dagarna är avgörande ofta i den här typen av utredning. Det kan man konstatera. Sen kan man också bara konstatera att vi har inte kunnat tömma Daniers egna mobil. Eftersom den låg kvar i blodet och förstördes av det. Den finns kvar fortfarande i bevisbeslag. Därför kan vi inte säga om bevisen kan vara ytterligare starkare genom att Daniel kan ju ha sett den här Snapchat-filmen till exempel. Han kan ju ha funnits ytterligare saker som gör att han lägger ihop ett och ett här under resans gång. Men det är, så att säga, höjt i dunkel på grund av omständigheterna. Ja. Sen går vi vidare till de här tre lite mindre åtalspunkterna. Åtalspunkt 2, grovt vapenbrott som avser Amir och Fouad. Vad det gäller första stycket så avser det pistol av märket Mauser som han har skjutit på Barkarby flygfält. Det finns en film på det. Fouad, han erkänner den gärningen. För det ska han dömas. Vad gäller rubriceringen grovt vapenbrott, så förutom att det är ett skarpladdat vapen på en allmän plats, så kan man notera att det på något sätt sker i närheten av tätbebyggt område. Så är man inte nog med att man har vapnet med sig, man avfyrar det faktiskt. Det här är det är inget skjutområde eller liknande. Det här är del av en avstängd, numera nedlagd flygplats som ligger i närheten av tätbebyggt område. Så att jag vill säga att det här är, det ligger en bit över påföljdsmässigt vad man skulle se som ett normalgrads grovt vapenbrott, alltså minimistraffet. Fouad ska dömas. Vad det gäller Amirs inblandning, så till en början kan man konstatera att den här filmen kommer från Amirs dator. Där har man en direkt koppling till Amir. Amir har numera vid förhandlingar vidgått att det är han som filmar vid ett annat tillfälle när Fouad är ute och skjuter. Det vill säga, han har, vad ska man säga, kanske inte en vana, men det finns i alla fall en historik av att han filmar Fouad som skjuter. Och i det fallet också med en skarp pistol.
Det är i sig ett tecken på att det är Amir som är på platsen. Ett annat tecken är att personen som faktiskt pratar, den som filmar, han säger ett par tre meningar. Jag hör att det är Amir. Jämför man den med hur Amir låter i tingsrätten eller hur Amir lät på den andra filmen, så hör man att det är Amir som pratar. Det är också ett tydligt tecken. Sen vet jag att vi skickade det här till NFC för en eventuell röstanalys. De sa att nej, det är för lite jämförelsematerial, det är för kort det han säger. Det må vara hänt, men vi kan ändå lyssna på personen som pratar hur han låter, och jag hör att det är Amir. Det här är också ett tydligt tecken på att det är Amir, helt enkelt. Sen, som Kalmvik var inne på lite tidigare, det finns ett vapenintresse hos Amir, även om man kanske inte själv medger det, men det finns filmer på hans dator, det finns poseringsbilder och så vidare. Jag tror att Amir sa att det var, men att det var coolt eller häftigt, men att han hade inget intresse. Jag säger att en hel del pekar på motsatsen. Så sammantaget, utifrån det jag just redogjorde för, så påstår jag att det är Amir som filmar. Han ska också anses som, så att säga, innehavare av det här vapnet, för att de här två är där tillsammans. Det är inga andra, och båda är intresserade. Man kan även se på filmen när en patron ramlar ner på marken, då är Amir, så att säga, intresserad. Han är ner och filmar och letar efter patronen också, så att han ska anses som innehavare av det här vapnet tillsammans med Fouad. Sen har vi den andra delen i det här vapenbrottet. Det är AK-47an som också finns på film. Det är en film där man inte ser vem det är på filmen. Man ser kläder, handskar. Jag tror personen säger någonting vid något tillfälle. Amir har nekat till att det är han under förundersökningen, men vid huvudförhandlingen när han hörde, så säger han att nej, men jag ska berätta sanningen. Det är mig ni ser. Och sen lämnar han en berättelse om hur en person har kommit förbi med en väska, och så att säga, han har fått möjlighet att kolla och hålla i det här vapnet, och då blivit fotad av någon anledning. Här har man teknisk bevisning på dels på ammunitionen som syns, och dels på vapnet, där man säger att det är en plus 3 på att det är äkta ammunition, en plus 3 på att det är ett äkta vapen. Amir säger själv att han vet inte huruvida det är ett äkta eller inte, men han säger att det funkar i vart fall inte. Och som sagt, vapenteknikerna bedömer till en plus 3 vapnet, ammunitionen till en plus 3. Och här får man ju se lite kombinationen. Dels att man har det här vapnet, sen att man dessutom samtidigt har ett gäng olika sorters ammunition, bara en del av ammunitionen passar till vapnet, bedöms. Min bedömning är att det är helt osannolikt att det inte skulle vara ett riktigt vapen. Det är inte bara ammunition som passar i AK-47an, det är även två andra sorters ammunition, i vart fall i påsarna enligt den här vapentekniken. Så att slutsatsen är helt enkelt att Amir ska dömas både för skjutningen på flygfältet och även för innehavet av den här AK-47an med ammunition. Båda brotten ska bedömas som, eller innehavet ska bedömas som, grova. Det var kort det jag hade om punkten 2. Hade du något att tillägga? Nej, det enda man kan lägga till där när det gäller skjutningen där på flygfältet där Amir filmar Fouad, så kan man ju konstatera också att man påträffar en hylsa där efter den skjutningen, och den är ju säkrad. Så det styrker ju också upp det erkännandet. Sen har vi punkten 3. Det är det här förrådet med där man påträffar både vapen och narkotika, men punkten 3 lyfts då ut som en egen punkt, det vill säga narkotikan. Ser man till bara till beslaget i sig, det vill säga mängden narkotika, det är knappt ett halvt kilo. Prylarna i övrigt, det vill säga vågar, vinylhandskar, en hel del redline-påsar, tomma och fyllda. Allt det här pekar på ett tydligt tecken. Det här är ett innehav i överlåtelsesyfte, inget annat. Och det är Sam, Adam, Fouad och Munir som åtalade för de här punkterna. Och Sam är väl den som med störst tydlighet kan bindas till beslagen genom fingrar och DNA. Det är fingrar på våg, ziplockpåsar, ytterligare ziplockpåsar eller redlinepåsar, det är samma sak. Påsar med cannabis i, vinylhandskar,
DNA på en väska. Det är ganska mycket tekniska spår som binder Sam till det här förrådet. Och de här prylarna är ju, det är primärt saker man använder för att packa i, för att packa om, för att hantera vid gatunivås försäljning helt enkelt. Vad det gäller Adam så går hans DNA in på en ziplockpåse. Man kan konstatera vad det gäller Adam att utöver det tekniska från förrådet så finns det även en hel del i hans telefon som tyder på narkotikahantering. Det finns flera bilder där Adam poserar med narkotika, med cannabis, alltså samma narkotika som finns i förrådet. Och det är liksom, det är inga små mängder han poserar med heller. Jag kanske inte kan säga vikt vad det är, men ni har själva sett bilderna, det är mycket. Och det är alltså det han poserar med, det är i grossistledet kan man säga, det är alltså det är mycket mer än gatunivå. Vidare så har Adam en blick på sig när han grips med anledning av åtalspunkten 5 som går till det här förrådet på Lötsjövägen 2A. Kikar man på inloggningarna på den här blippen så ser man att den används i princip varje dag under tiden som vi har en lista, det vill säga från 21 februari till 4 mars med undantag för ett par dagar tror jag. Så tar vi de här 13-14 dagarna så är han inne 11 dagar någonting. Och en del av dagarna så är han inne flera gånger, 5-10 gånger. Så att Adam, i alla fall den här blippen, används väldigt frekvent för att komma in i det här förrådet. Och det är också en tydlig koppling till Adams delaktighet. Jag vill påstå att både Adam och Sam, och jag tror att Kalmvik var inne lite på det. Alltså Sam är den som hanterar förpackningen och så vidare. Adam är den som säljer. Och det är kanske också lite det Fouad är inne på när han pratar om gatans efterträdare. Sam och Adam, Smiley och Quagg. Vad det gäller Fouads inblandning i förrådet så är det han som har berättat om förrådet. Det är hans uppgifter som har lett till att polisen har lokaliserat förrådet. Så att han har en tydlig koppling till det här förrådet. Och det finns också en tydlig koppling till narkotika avseende Fouad. Både i bakgrunden med Ivan och även i bakgrunden med José. Så att även om det inte finns något tekniskt på Fouad i förrådet så är det han som har berättat om förrådet. Och det finns också den här tydliga narkotikakopplingen. Så att Fouad börjar även dömas för det här innehavet. Vad det gäller Munir så går han in på DNA på en ziplockpåse som det finns cannabis i. Även Munir så att säga, tillhör den här grupperingen med Fouad och övriga. Och bör således dömas för inblandningen i avseende narkotikan i förrådet. Det var det jag hade i punkten 3. Hade du någonting att tillägga, Olof? Nej, man kan väl konstatera bara att Munir bekräftar ju att han hanterar narkotika. Och det finns ju uppgifter om punkten 1. Att han har åkt... eller att det är Mariam Ansari som berättar att det har luktat narkotika i en bil som hon har åkt i tillsammans med Munir. Och sen så är det ju så, om man inte dömer Munir fullt ut för hela beslaget, så är det ändå så att den påsen som man påträffar hans den tekniska bevisningen, DNA om jag inte minns fel, så bör han i vart fall dömas för den delen. Ja, jag kan väl... En fråga till Upplan. Är det DNA på påsen eller fingrar? Nu hade jag inte det framför mig om det var DNA eller ett fingeravtryck. Teknisk bevisning. Ja. Vårt påstående är att det är fingrar, inte DNA. Ja, men då stämmer säkert det. Jag var osäker, det var därför jag... Vad var ditt påstående att det var... Fingrar. Att den tekniska bevisningen i förrådet är fingrar. Ja, men då stämmer det. Vi kan dubbelkolla det. Ja. Sen kan jag väl... Det står i bevisuppgiften. Så... Jag tror... Det var väl de här två påsarna, va? Vi hade en diskussion där om vad som menade vilken påse som låg i vilken påse. Och det här var en yttre påse. Ja, det var en yttre påse. Den inre påsen låg där narkotika, va? Ja. Kanske tydligt framhålla det. Sen kan jag väl i och för sig för Munirs del också tillägga att i förhållande till cannabis, att han har
lämnat en berättelse i punkt.net som går ut på att han skulle till Lötsjö garage för att köpa cannabis. Koppling till cannabis möjligen. Något ytterligare på den punkten? Nej, det enda man kan konstatera är att det finns ju tydliga försäljnings-sms på Adams telefon, och där kan man ju se att det handlar om omfattande försäljning. Jag tror att du kanske var inne på den delen, men förutom bilderna i telefonen så finns de här sms'en och den också faktumet att man påträffar en mängd telefoner hemma hos Adam, vilket ju ska jag säga nästan uteslutande när man påträffar säljare i gatuledet, så handlar det om ett stort antal telefoner, och det brukar se ut ungefär så att man hittar försäljnings-sms på olika telefoner eftersom man byter telefon ofta och skickar ut de här massa sms'en. Tack. Om jag kommer ihåg yttrandet från Lull-yttrandet på Adam, så hade det tydligen varit ett problem att han hade haft två telefoner i skolan också, om det kan finnas någon koppling där. Vad det gäller åtalspunkten 4, det vill säga misshandeln 23 januari, dagen efter mordet. När vi ändå är på den här punkten får jag be om ett förtydligande i två avseenden. Den här blippen, den gick väl inte till förrådet. Det krävs väl en nyckel eller något annat föremål för att ta sig in där. Det är korrekt. Det går till ytterdörren. Så förrådet har vi varit inne på. Den öppnar man ju ganska lätt i det låset. Det lät inte så när... Alltså den går till dörren som där förrådet finns. Och sen så sades det att det hade hittats... Jag tyckte åklagaren använde uttrycken en massa telefoner i Majas bostad. Hur många telefoner var det som fanns där? Det var flera telefoner, men det är ju det beslags... Nu har jag inte det framför mig, men det kanske försvararen har i så fall. Jag tror att det var två telefoner. Nej, ja, jag tror det var tydligt. Nej, det var nog fler än två. Vi kan återkomma till det. Det är det beslaget som gäller Adams rum när man går in och tittar. Vi kan återkomma till det. Åtalspunkten 4, misshandeln dagen efter mordet, misshandeln den 23 januari. Där vi har målsägaren Gabriel. Det är uppenbart att han är mycket rädd. Han är inte alls pigg på medverka. Han berättar ändå vid tingsrätten. Han blir konfronterad av personer som vill se hans mobil. Delar av förloppet filmas. Det finns journalanteckningar som visar på att målsägaren Gabriel har skador. Målsägaren beskriver alla som delaktiga. Vad det gäller Fouad så berättar han i polisförhör att han utdelar ett slag med vänster hand. Han säger att han gör det här möjligen för att förhindra att det ska bli något ytterligare. När man ser på filmen ser det snarare ut som att det är hans slag som är möjligen det som startar det hela. Vid huvudförhandlingen så uppger han att han har utdelat det här slaget, men han uppger att det inte har träffat. Och man ser på filmen som jag precis var inne på att den utlösande faktorn är slaget. Och ser man på filmen ser man också att det ser ut som att slaget träffar. Och vad det gäller Ragers inblandning så är han någon som har kommit in lite senare i det hela. Han kommer in först efter att Amir pekar ut honom. Rager vill inte kommentera om det är han på filmen. Han säger inte huruvida det är han eller inte. Han säger bara att han inte vill kommentera det. Som jag var inne på, han pekas ut av Amir. Det är samma jacka. Han har samma jacka på sig som den som är i beslag, påstår Amir. Kikar man på den jackan som är i beslag och på den jackan som är i filmen, även på den jackan som Rager har dagen innan den 22, så ser det ut som att det är samma jacka. Det är samma emblem, det är samma märke vid halsen. Den ser i övrigt likadan ut till färg och form. Min bedömning är att det är samma jacka. Ser man till Ragers mobiluppkopplingar så ser man att han kopplar upp i området kring centrumet strax innan, strax efter, på master som täcker in centrumet. Även det är ett tydligt tecken på att Rager är med. Sen kikar man dessutom på personen i fråga på filmen som pekas ut som Rager, så ser det ut som Rager. Man kan också jämföra den med hur han såg ut dagen innan. Och det är likt, vågar jag påstå. Man kan se att Rager är
aktiv och drivande det här så tillvida att han rör sig med Fouad. Han går jämte med Fouad mot målsägaren strax innan slaget delas. Det ser också ut som att Fouad på något sätt håller tillbaks Rager. Rager är uppe med sin, jag tror med sin vänsterhand på ett aggressivt sätt mot målsägaren. Fouad håller i den och i samband med det så utdelar Fouad sitt slag. Även det här är ett tydligt tecken på Ragers delaktighet så tillvida att han ska ses som medgärningsman i och med att han agerar med gruppen och sympatiserar med gruppen och stödjer de andra i sitt agerande. Det var det jag hade på Rager. Vad det gäller Sam så han vidgår att det är han på filmen. Han har någon form av kapuchong. Man kan också se på filmen att han drar upp den lite mot näsroten, mot näsan strax innan misshandeln, och det finns egentligen ingen anledning att ha en kapuchong uppdragen inomhus. Så det här gör Sam, påstår jag, för att maskera sig. Han tar sig också in i den här gruppen i sambandet med konfrontationen. Man ser att det är hela gruppen mot en person. Det är inte så att det är två grupper eller fem mot fem eller något liknande, utan alla sluter sig runt målsägaren på, som man kan se på filmen, på ett aggressivt sätt. Och där tar sig Sam in i smeten med den här, som jag påstår, kapuchongen uppdragen i syfte att maskera sig och dölja sig för eventuella kameror. Och han rör sig precis på samma sätt som Rager och Fouad, även ur bilden när målsägaren flyr bilden. Så att man hänger på, man står inte kvar. Och precis som för Rager så menar jag att hans delaktighet består i att han stödjer gruppen, han är medgärningsman. Vad det gäller Mikaels del så vidgår han att det är honom man ser på filmen. Precis som Sam och Rager så rör han sig med den här gruppen. Han rör sig möjligen lite, ja, om man säger så att Fouad står framför så kommer Mikael in lite bakom målsägaren, men i höjd med Fouad. Alltså han tränger sig in och fokuserar på klicken där målsägaren är. Och det, alltså det är tydligt att hela den här grupperingen fokuserar på målsägaren. Sen kan inte alla stå exakt framför målsägaren för att de är så pass många. Men Mikael tar sig även framåt målsägaren. Och på samma sätt som Rager och Sam, när målsägaren kommer ut i bild, egentligen flyr, då rör sig även Mikael ur bild. Sen slutligen har vi Amir som vidgår att det är han man ser på filmen. Även han, precis som Rager, Sam och Mikael, rör sig upp i höjd med målsägaren. Han står i närheten av målsägaren i samband med att Fouad utdelar slaget. Han söker sig mot situationen, han synes sympatisera med gruppen. Och precis som Rager, Sam och Mikael så rör han sig ur bilden när målsägaren rör sig ur bilden, så han följer med. Och jag var inne lite på det här med gruppen. Det är så att det finns även en del andra män där som inte sympatiserar med gruppen, och det är ju framförallt de här männen som jobbar i elektronikaffären, och det är de, till de som Gabriel tar sin tillflykt, som lite skyddar honom och som försöker bryta upp det här. Och med dem är det tydligt att de sympatiserar inte med gruppen, de försöker hjälpa till. Medan Fouad, Rager, Sam, Mikael, Amir och en hel del andra är det tydligt att de vill inte bryta upp någonting, de vill inte hjälpa till. Kan vi kva in lite på det här med motivbilden? Motivbilden är att det här är dagen efter mordet, folk är gissningsvis nervösa. Och på något sätt så uppfattar Fouad att han blir fotad, och det är det som är gnistan till det hela. Och det har också lite bäring på det som händer senare. Så att man är rädda för att man ska bli påkommorna. Det var kort det jag hade om punkten 4. Hade du någonting att tillägga? Nej, jag tycker man bara kan konstatera när man ser på den här filmen att det är intressant när man ser det här agerandet, hur man agerar i grupp, och att det är, liksom, det är luver upp och man går på målsägaren, en stor grupp tillsammans. Och sen så är det ju så, vi har ju första sekvensen när Fouad utdelar det här slaget, och där ser man ju hur grupperingen sluter upp runt Fouad och att han agerar som en ledare här. Och han säger ju också här, berättar att om inte jag hade slagit honom, då hade de dödat honom. Då hade det blivit mycket värre.
Sen ser man ju efter det slaget hur alla agerar efter det slaget. Och då ser vi inte vad som händer, för då är det ut ur bild. Och sen så kommer man tillbaks. Och där fortsätter ju personer att attackera den här målsägaren. Och sen så påstår vi att det är ju Fouad som vi har som gärningsman. Och de andra är ju medgärningsmän i den här delen. Och det vi diskuterar är ju ett utvidgat gärningsmannaskap här. Mm. Och då var åklagarna klara med de här punkterna. Ja. Och då kan vi väl lämpligen ta 20 minuters paus, för då går vi över på åtalspunkt 5. Ja.